country-dänga på en riktig country-gitarr från Levin. En W36, jag antar att W står för Western. Ja, men det här är väl ganska likt en Martin D18 med Maugri fram och bak. Nej, inte fram. Sidor och botten och framsidan är en gran och mahogny hals, så allt det där känns väldigt liksom workhorse. Ja, den här då, den här har jag ägt i ganska många år, säkert närmare 10 år tror jag, men den har inte varit uppsträngad de senaste åren därför att stallet här hade släppt, så där har jag satt om. Och det som är lite speciellt med de här, jag tror den är från 73, jag får skriva in när jag kollat upp det, för jag har inte hunnit göra nu. Men, de hade de här, vad ska man säga, stallbenspluggar. De skruvar man in, så det var lite bökigt när jag skulle limma in det, för jag vill ju inte få lim med de här, det är plast de här. Och med gänger, så jag vill ju inte få något hudlim på de här i plasten. Och inte heller i träet, så det vart lite bökigt att limma in det. Vad är fördelen med dem då? Ja, säg det. De hade inte kvar det så länge. Det är ju att man kan ju ställa varje sträng individuellt, höjden på den. Varför det nu är bra. Det som jag kan tycka i och för sig är en fördel, men det tror jag inte tanken med när de gjorde den. Det är att man kan ju ställa in... Speciellt jag, som det varierar väldigt mycket vilken stränghöjd som passar, om jag harvar så här. Eller om man plockar så, så vill man ju ha ganska olika stränghöjd. Och det skulle ju kunna justeras med den här då. Men det är ändå liksom, man ska ta bort strängarna och sen ska man trycka in någonting. Men det är väl gjort på 5 minuter. Så att det går bra mycket fortare än att hitta ett nytt stallben och fila in. Å andra sidan, det kan ju ha 2 stallben som du byter. Det tar ju också 5 minuter. Så. Ja, jag vet inte. Det var en rolig lösning i alla fall. Just den här tycker jag faktiskt om. För att vara en dreadnought. Jag gillar ju inte, generellt sett så tycker jag att dreadnoughts är alldeles för bumliga. Alltså de är så stora och osympliga så att det är ganska obekvämt att spela på dem. Men om man kör så... När man väl ska harva så tycker jag att de här är bra, de här modellerna. Men det som är lite kul med just den här och varför jag har kvar den och haft den så länge, för jag har typ bara den här och en annan dread, det är att den är så tight i basen, upplever jag. Den har ganska låg bas, men den är liksom inte så där bumlig och otydlig som upplever många andra dreadnoughts. Så att den är väldigt... torr i ljudet. Ja, jag får se om jag hittar några bilder före och efter. Annars har jag lite bilder hur den är. Ja, nu då. Som sagt, jag har inte gjort så mycket på den. Jag har bara limmat om den här. Nästa klipp förresten kör jag helt utan EQ eller övriga pluggar. Det jag däremot har gjort är att jag har kört med 2 mickar den här gången. Istället för en mick. För att jag upplevde att det var svårt att få det ljudet som jag tyckte att den producerade. Men bara en mick. Därför körde jag 2 mickar och har lagt dem i medium stereo. Så uppmickningen.